Ja, vem är du då? Hej! Är du någon liten utomjording? Du, vet du vad? Du ska inte kunna krypa i den åldern. Du får vänta ungefär 2 månader till. Ja, hur får du? Ska du säga hej till mig då? Så du chockar barnmorskan med. Ja, BBC. Nej, han kan inte prata. Va? Säger han hej? Jo, hej. Vad ska du göra imorgon, Jesper? Va? Ska du dopas då? Ska du dopas? Det är inte bra. Man får inte dopa. Det får man inte. Det är inte tillåt. Nej, men. Ja, du är ju redan dopad, det ser jag ju. Jo, ska du få din stora dag imorgon? Nej. Nu stänger jag av. Hej då.